Då ska vi gå vidare. Nu har vi kommit fram till Jerringfondens parasportpris. Det är så att Jerringfonden delar ut ett pris. Det är 60 000 kronor. Det är fokus på breddidrott för barn och ungdomar. Och priset i år ska vi se vart det går. Nu har jag glädjen att dela ut Jerringfondens parasportpris. Vinnare är föreningen Uddevalla Sim och två ungdomar ur samma förening. Uddevalla Sim, de erbjuder individanpassad träning för barn och ungdomar med funktionsvariationer. Och de jobbar aktivt med att alla ska känna sig välkomna i föreningen. De två ungdomarna som premieras, det är Marco Mattsson och Lova Zettergren. Ett stort grattis från Jerringfonden till Lova, Marco och Uddevalla Sim. Grattis! Det blir bra, va? Tror du inte det? Och så får vi se till att Niklas kommer med också. Vad tycker Lova är roligast med att simma? Och simma i vattnet med både Karolina och Niklas? Ja. Är det kul att skvätta vatten? På mig? Och mig också. Niklas? Ja. Priset för föreningen betyder självklart jättemycket. Det betyder att vi kan utveckla vår verksamhet och även förhoppningsvis kunna starta fler grupper där fler barn med funktionsvariationer får möjlighet att simma. Jag tycker att det är roligast att simma, för att jag blir duktigare så kan jag simma på semester bättre. Jag kan simma bättre på semester när jag simmar, så kan jag hoppa bättre från båten. Ska vi säga tack så mycket för priset? Är du beredd då? Ja. Filmar du Niklas också? Ja. Tack så mycket!